Ja, hej och välkomna till Slurken, en podcast för närvarande om te och inte om kaffe. Den ständiga medlemmen Mats är inte närvarande idag, så vi har Simon, hej. Björn, hej. Och så mig som heter Tor. Ja. Ska jag bara, eftersom Mats brukar ta bilder så tar jag en bild. Men vad bra, ja, han måste ju få leva vidare på något sätt. Ja, precis. Idag har vi trillingar. Vad sa du? Trillingar. Jag har, som sagt, som ni kan se här, som ni såna ska inte få höra, tre teer. Mm. Vi har det kaos på Kukicha. Det är så kallad stamte. Alltså, normalt sett så är det ju te och bladen. Här har man valt att i fallet av Kukihojichan, som är den här bruna här, där har man bara kälkarna. Det finns inget teblad. Just det. Och de här två andra, Kariganen och Kukisenshan, där har du ungefär 50-50 kälk till löv. Mm. Men jag ska börja med att förvärma min kusu, som är en sån här traditionell japanstekande grej. Jag ser ju att du har nya grejer sen jag var här sist. Ja, det är alltid nya grejer. Alltid nya grejer. Det var ju ett tag sedan jag var med på en sån här fin podcast-grej. Så det ska bli spännande. Alltså, jag har aldrig sett, vad är det där? Det ser ut som någon... Kusun. Ja. Den här lättbruna, halvfabrikerade. Alltså det är ju som en rund skål med en hällpip och så har du en sidohandtag då. Just det. Det är en traditionell form för tekanna då. Och den värmer du nu för? Ja, den värmer jag då för att den ska bli varm så att inte den tar upp det. Så har jag en nu är den långt bort. Vill du ha den här? Ställ den. Oj, där. Skål. Skål. En vatten disposal unit. En skål helt enkelt. Snyggt. Så jag tänkte att vi börjar med Kariganen. Gyokuro Kukicha. Och det är den här mörkare här. Mm. Det är ett te som du skuggar innan du skördar teet. Alltså så ser du att det här är normalt te. Ja. Mm-hmm. Och så skuggar du teet och ser att bladen, de blir mörkare. Ja, precis. Men stammarna, de blir inte mörkare. Mm. På samma sätt. Så jag dumpar ner den här. Vad betyder skuggan i det här tillfället? Alltså du ger över svarta typ presenningar som släpper igenom typ 70% av ljuset. Ja, ja. Det är precis vad det låter som. Mm. För all del. Ja, men visst. Men det är en bra fråga, för jag tänkte på det också. Är det vad det låter som? Kan du få lukta här, Björn? Mm-hmm. Okej. Okay. Lite sött sådär. Ja, lite sött. Gräset lite. Det är inte så varmt. Nu ska vi se. Åh, gud. Vad det luktar gott. Det gjorde det. Shit. Det där hade jag inte väntat mig. Nu har jag ju byggt upp sjuka förväntningar. Sjuhöga förväntningar. Från första lukten så definitivt. Alltså, det hade jag ju inte alls räknat med. Och då är det så att en sån här kus, den här kusen är speciellt utformad för Fukamushi Sencha. Mm-hmm. Och det är en sencha som man tog fram för att vi har lite dåligt vatten här, så att vi ångar teet mer. I Japan ångar man teet. Till exempel från Kina där man steker teet. Mm-hmm. Och när man gör det, då bryts tebladen sönder på mer sätt, så då behöver du en... Det finns en sil här i. Mm. Och i Fukamushi Sencha, då har du en finare sil då. Okay. Och när jag började, jag ska ha Sencha. Jag vill ha Fukamushi Sencha. Då köpte jag den här. Mm. Och det funkar ju med en finare sil. Ja, okej. Okay. Och ta större grejer också. Ja. Du kan ju inte ha en grovare sil och använda finare grejer. Nej. Går inte. Nej. Just det. Och vad är det för... Hur länge ska det här dra nu då? 4 sekunder till. Okej. Okay. Och totalt sett... En minut. Ja. Och då, normalt sett så, det traditionella är att du duppar in så här. Lite åt gången. Ja, men jag är så kinesisk av mig. Så jag har och för att beskriva... Eller taiwanesisk. Jag har en kanna
en så kallad Gong Dao Bei. Så jag dekanterar i den och då blandas allting och blir jämnt. Just. Det var inte jättemycket färg på det. Lite. Nej, det här gul, är ju gulnande. Nu kan man köra det här varmare, men jag håller att inte göra det. Det här är 60 gradigt vatten då. Okej. Det är ganska lågt tycker jag. Ja, men det är, ja, man kan ju köra varmare specifikt för att det är. Men är det smaksak? Alltså att man vill ha ett varmare te, att det går inte att dricka fortare eller? Nej, det blir en annan smak. Och det kan bli ganska overpowering när det är gyokuro. Okej. Den är ju inte varm nog så. Oj. Det var en bra lukt. Om vi håller upp den här till ljuset så ser du att det är ju lite grönt ändå. Ja visst. Ja, grönt. Det var ju mer grönt, ja. Underlampan. Gult, grönt. Gulgrönt. Grut. Grul. Gröl. Ja, någonting däremellan. Nu häller vi upp i dina fina koppar. Ja. Vill du prata lite mer om de här kopparna? Jo, Setsuyak heter de. Tre lager. Det bruna baslaget som är bara i foten. Det är representerar jord och det vita leran representerar snö och sen har vi glaseringen som representerar is. Vi måste ju ta en bild och lägga upp på den också. Så får man se vad du beskriver. Och så är det krackelerat till max. Ja, det är precis. Jo Santani heter han som har gjort de här kreationerna. Intressant smak. Alltså det är nästan lite så här. Nu får du det starkare om du har varmare. Men jag får nästan lite så här seaweed smak på det. Ja. Och det gillar jag. Alltså jag tycker det är grymt. Det är ju det som är grejen med de japanska gröna teerna. Okej. Det är väldigt milt. Det är ju ingen strävhet. Nej, det är det inte. Det är ju som lite som det känns lent på något sätt. Oh, absolut. Och eftersom att det inte är 100% te utan det stammar så får vi mindre koffein än om det hade varit. Så du kan ju dricka mer av det här över dagen utan att bli påverkad. Ja, från det sen blir det betydligt billigare för att normal gyokuro är det är dyrt. Det är jättedyrt. Det är nästan lika dyrt som matcha liksom. Okay. För det har den här processen med att man skuggar. Jag tyckte det var trevligt. Riktigt trevligt. Som du säger, det var milt. Jag gillar ju den här seaweed karaktären på den. Mitt första japanska te, så jag har ingenting att jämföra med. Men nej, väldigt trevligt. Är det nu mycket man ska göra så här också, eller? Ja. Men kanske när vi dekanterar upp det, kanske. Ja, men du, sköt det du då. Timer på. Okej, men när dricker man det här då? Jag vet inte riktigt när japanerna dricker det här. Nej. Är det, jag kan tänka mig efter maten. Efter maten, för jag tänkte nästan med att maten kanske. Precis, att det borde passa till typ sushi. Ja, jo. Jag tycker man får dricka te när man vill. Ja, för all del. Faktiskt. Ju sällan man dricker varm dryck kanske till mat. Men det här är något som jag skulle kunna absolut dricka till sushi. Sekunder på den. Ska vi se. Nu. Nu gör vi det. Så. Samma färg typ. Ja, för det mesta. Nu ser jag samma färg ut. Tackar.
Som det samma smak. Mm. Det luktar starkare tycker jag. Ja, det gör det. Mm. Starkare. Det luktar lite mer, alltså lite annorlunda gör det tycker jag. Pepprigare. Ja. Ja. Oh. Och gud, jag kan alltså det är något. Jag måste sätta, kan inte sätta finger på. Oj, jag pratar inte in i micken. Jag kan inte sätta finger på vad det är. Det är någonting, det är så där. Ja. Lite, alltså ja. Nu får jag få en helt annan bild i huvudet nu. Crab sticks. Okej. Okay. Intressant. Är det någon som känner sig? Jag har aldrig ätit crab sticks. Har inte det? Nej. Länge sedan sist. Mm. Nu kan jag tänka vart du är på väg, men det var ett tag sedan, så jag har lite svårt att sätta finger på. Jag tror det är därför jag kopplar det till sushi också, för att det är seaweed, alltså crab sticks, det söta, alltså såhär. Ja, ja. Ja, då är det inte så långt från sushi. Nej. Det är nog bland det bästa jag vet, alltså. Så pass. Ja, herregud. Det är svårt att beskriva, men det är så gott så att man blir salig. Det är lite starkare. Fortfarande milt. Mm. Absolut är det ju. Alltså man kan öka på bryggtemperaturen på det här, känner jag. Mm. Mm. Då får du mer umf. Okay. Men jag tycker att det här var en bra start. Definitivt. Det finns ju en liten tendens till att det blir lite mer bäska i det här. Alltså ytterst lite. Det sista jag drack upp var som... Men inte alls någon... Så kan man köra en gång till. Mm. På de här bladen då. Man kör oftast 3 gånger. Och nu kan man ju se om vi... Där ser du filtret också. Just det. Men de... Det doftar ju jättegott här. Men där skulle man ju kunna låta stå framme. Du ser det som flyter ju. Mm. Skälkarna och... Men är det inte också blad? Jo, det är blad. Ja, det är det blad. Ja, precis. Men, nu ska vi byta te. Nu ska vi gå till... Ja. Senshan. Så att... Jag måste ha varmare vatten. Ja. Så vi ska göra ett avbrott för oss, absolut. Men inte för er. Ja, nu rullar vi. Ja, precis. Jag har nytt vatten. Och vi har nytt te. Och nu ska vi återföra värmen till kusen. Ja. Jag kanske inte behöver göra så mycket. Nu har vi 80 grader. Mm. Vilket är standard för japanska te. Alltså för sencha och hojicha och... Matcha i stora fall. Mm. Du kan köra lägre temperaturer med matcha. Det är inte så viktigt med matcha att gå lägre, men inte över. Mm. Mm. Ja. Och det här är då Sencha. Det här har jag köpt från en svensk tebutik. Jag köpte en anteckningsbok från en annan butik. Mm. Och så har de ett samarbete med en tebutik. Och så fick man lite sample pack. Och så jag bara, fuck. Då måste jag ju köpa det här teet. Just det. Så att det här är Kukicha Superior. Kan ni ju lista ut vart ni har köpt det någonstans. Vi är inte sponsrade av Bleep. Det står så här omsorgsfullt packat till Tor Håkan. Jag tycker lite kling. Det är inte en touch jag uppskattar. Även om det är cute. Ja. Ska vi se då. Var det nog. Vilket av de här är det? Det är den. Just det. Alla är gröna teer. Alla är gröna teer. Även fast det inte ser ut så. Nej, precis. Jo, den här var väl ljusare än den andra. Ja, den är ljusare. Ja. Ljusgrönare. Men den här är ju inte grön. Nej, den ser ganska brun ut. Vad det är grön te? Yes. Det är bara det att det är rostat. Ah, ja. Mm. Och det ska bli spännande. Ja. Nu är den här lite varm. Du får hålla i handtaget. Just det. Skaka, dofta. Te nummer 2. Det luktar snarlikt till första skulle jag säga. Mm. Här ser man.
Du kan här få locket så ska jag åka lite och titta. Mm. Ja. Snarlik doft skulle jag säga. Visst. Ja, det hörde så. Det är så bra. Lite mer brunt. Men det är inte brunare. Så att skälkarna flyter upp, va? Ja, mm-hmm. Precis. Alltså det blir intressant att se vad vilken skillnad det är nu då. För att på doften så tycker inte jag att det var jättestor skillnad. Men det kan ju vara helt annat. Så kan det vara. Det kommer ju vara så att det här har inte växt under skugga. Mm. Så kommer det vara 20 grader mer värme. Mm-hmm. Och dubbelt så lång tid i bryggningen. Okej. Okay. Okej. Okay. Varför är det dubbelt så lång tid i bryggningen? Jag vet inte. Okej. Okay. Intressant. För den största skillnaden som jag förstår... Alltså, var... jag tror så här. Mm-hmm. Att det andra, det är som mer umf i det. Så låter du det brygga mer så blir det som en överkraftig liksom, okay, smak. Mm. Okej. Okay. Mm. Men jag avbröt dig, förlåt. Nej, inga problem alls. Tänkte bara säga, största skillnaden som vi kan se var ju att den andra som var skuggad, den som både var på 60 graders bryggning och halva tiden, vi kände ju definitivt en det var ju bra smak i det. Mm, absolut. Så tänker jag bara frågan, ja, men om det är dubbelt så lång bryggtid och varmare, kommer den vara mycket kraftfullare eller kommer vi känna generellt lika kraftfull smak till te nummer två nu? Eller kommer vara starkare? Jag har inte druckit dem så mycket A och B testat så här, men det är som en annan filosofi med Gyokuro eller Karigane. Okej. Okay. Och det här är en sån där tror. Okej, okay, ja. insert jingle. Inget jag vet. Insert jingle. Ja, ja. Tor tror. Ja, men det är kul att spekulera i, för att jag förstår ju vad du menar också. Vi får ju reda på det. Ja. Ja, och det kanske är de här, vad var det, 20... Nej, det är dubbelt så lång tid, ja. Dubbelt så lång tid, ja, och 20 grader varmare. Ja, det kanske blir... likadant. Exakt samma tid. Fast billigare. Ja, exakt. Ja, det har varit positivt. Du kan brygga de här med locket inte på också. Mm-hmm. Det ser ungefär likadant ut i färg. Mm. Grön, gult. Eller grul. Grul. Utan att ha gjort ett AB så tycker jag den är nog lite mer färg på den här. Den är gulare, va? Mm. Ja. Ja, lukten lite starkare skulle jag säga, av någon anledning. Alltså inte starkare så, men alltså den är tydligare för att vara första bryggningen. Jämfört med den första bryggningen på det första teet. Och så är det ju varmare där, no, där bort. Inte riktigt i processen att man bränns, men det är snart in på. Jag har ju en synpunkt. Det är någonting som är surare. Ja, det är inte lika det är inte lika smooth som Klarna skulle säga. Det känns som en tomhet. Ja, och det här, jag vet inte, jag är så dålig på att uttrycka mig så, men det finns en sån här, det blir ett lager som känns, det ligger ovanpå vattnet. Alltså förstår vad jag menar. Det känns som att det är så här, smaken är inte i, utan det är lite vattnigt också. Ja. Så att, jag vet inte, det andra var mycket mer lent som du sa. Kanske man kan dra på med mer te. Eller så, när vi drar på andra vattnet här, nu kanske blir... Vill vi det?
Bra fråga. Jo, men, jag har dömt ut det. Har du gjort det? Ja. Oj, oj, oj. Mm. Ja, alltså det, jag tycker inte att det är någon, alltså, någon fin justering på det här, så skulle det säkert vara mycket godare. Ja, men det gör vi inte. Då skit vi det. Men så här står det på paketet. Lätt och frisk, men klar grönskande smak. Läskande att dricka en varm dag. Vilket det inte är idag. Nej. Det är soligt och fint. Men, jag skulle ändå säga att det är ganska härligt att dricka någonting varmt. Även på en kall dag. Ja, ja precis. Jag tycker de är diskriminerande mot vinterhalvåret. Det är ju visst. Ja, tre bryggningar. Ja. Det kan bli lite mycket på den här. Om vi jämför med den första. Ja. Du får ju nästan, du mår ju nästan lite dåligt nu. På hurven. Alltså det var ju inte, jag ska inte säga det. Alltså du ser, inte... i den här så är det mer skälkar än vad var i den andra. Mm-hmm. Det kanske är mer strävt och lite av den anledningen liksom. Så blir det ju mera gräs. Nej, jag vill ändå boosta temperaturen för det andra. Ja, men då gör vi det. Ta en till paus för oss, men inte för er. Inte för er. Oj, oj, oj. Ja, är vi tillbaka. Okej, så. Vad var det vi... Ja, i interimmen. Så kom vi fram till någonting. Att Tor tycker inte om att köpa te från svenska tebutiker. Nej. Tor litar inte på dem. Ja, men de är... Det är nog många saker där svenska tebutiker gör fel. Och vilket förstör smaken. Problemet är... Vad är deras målgrupp? Ja. Hur intresserad är det svenska folket i te? Och målgruppen, alltså de som är väl vill ha de här premiumgrejerna. Mm. Det finns ju det på de här tebutikerna. Mm. Men det finns ju inte mycket av det. Nej. Och det... Nej. Det som finns kanske inte är av det bästa slaget, så man får en skev världsvid vad som är bra. Så kan det vara också. Absolut. Massa det... Jag har köpt te från Slovakien. Det var en... jag tror Slovakien. SK bara. .sk. Puer.sk. Vi är inte sponsrade. Och det var så att han som driver det, jag tror att han är ju fruktansvärt fan av Puer te. Så han importerar en massa. Och då kan man köpa... Det är ju dyrare då. Men det är ju som en curated grej. Och så kan han omkring i Kina. Och så bara hittar han det. Och så tar han in kakorna. Då. Och i sådana ställen liksom... Men det känns inte som det riktigt finns det i Sverige. Nej. Nej. Kanske inte gör det. Det borde kanske jag har gett upp på Sverige. Och att det finns det, jag vet inte. Hör av er. Exakt. Nu ska vi se. Då har vi hojicha. Cookie hojicha. Så här finns det inget blad alls, till skillnad från de andra som har valit blad. Eller hur ska vi se det? Just det. Bara, det här kan vi lukta på de torra bladen. Så det är bara skälkar och det är rostat. Ja, rostat. Så det är därför det är hur mjukt. Är det rostat som, vet du? I ugn, ja. Därför den typt en annan lukt. Mm, det här är inte samma smakkategori. Okej, bra vet det. Det ser annorlunda ut. Mm. Det smakar annorlunda. Okay. Luktar annorlunda. Mm. Så vi dumpar det där. Jag tycker att det var riktigt... Det såg snyggt ut. Alltså det var... Härlig färg liksom. Även om det är brunt så såg det snyggt ut. Lukta på den där. De varma löven. Mm. Luktade lite annorlunda när det var i värma. Det blir mer. Så det är bra att lukta när det är kallt. För då är det ju liksom... Och sen kommer fukten och så kommer värmen och så blir det mer. Och sen så luktar man på när det är blött och så luktar man på tedrycken i sig. Det är som en hel... Jag vet inte om det är fel på mig, men jag får någon så här köttig... Alltså karamellaktigt. Men det är ändå ganska så här
eller kött är fel, massa så svamp. Alltså förstår du så här... lite mer åt svamphållet. Ja, precis. Då tänker jag lite mer när vi säger kött och svamp, tänker lite mer metalligt. Ja, ja. Åt det hållet. Exakt. Kött var fel, men precis där någonstans. Helt vilket, annan färg. Vilket är ganska coolt för att alltså så här, vissa tycker ju inte om det. Det är som tryffel till exempel. Just det. Antingen älskar du det eller så liksom kan du inte äta det. Och jag är ju en tryffel... Alltså jag kan ju, människa, jag kan ju äta hur mycket som helst. Det är lite saken när det kommer till tryffel. Jag vet, jag har ätit det flera gånger, men jag har aldrig kunnat peka ut det. Jag menar, jag smakar tryffel. Mm. Så har jag ätit dålig tryffel eller har jag ätit för lite tryffel? Det är en bra fråga. Ja, det är precis. Det beror på hur det är tillagat också. Alltså, det finns ju så fruktansvärt mycket gott med tryffel baserat. Alltså. Jag såg ett program med... vad heter han då? Den här matälskande... Edvard Blom. Edvard Blom, ja. Han hade ju... Han var med på Marcus... laga mat, den här stjärnkocken på hans YouTube-kanal. Och så får jag bjuda in kändisar och så får han laga deras favoriträtt typ. Och då ville han äta äggröra med tryffel. Oh. Okay. Simpelt. Simpelt, extremt simpelt. Men det känns ju som att du kan göra... äggröra. Ja, exakt. Alltså, att få väldigt bra äggröra och medelmått äggröra, det är svårt att komma. Precis. Liksom. Man tänker äggröra lätt, nej. Alltså om du, alltså i den världen så är det ju säkert ganska svårt. Perfekta äggröra, så. Ja. Och tänkte du göra en bra äggröra med tryffel? Ja. Oj. Och hålla. Lite guldig i färgen. Ja, bärnstensaktigt nästan. Det blir mörkare nu när vi fyller på hela bägaren. Ja, det är ju alltid mer koncentrerat i slutet av det kallan. Visst. Oj, vilken. Oh, vilken färg. Snygg färg. Hojicha. Rostat grönt te. Mm. Lite emberrödaktig. Mm. Och många gillar hojicha, tror jag. Tortråd. Det är samma färg som det är i den här... Det ser ut som ett... Typ svart te eller rött te som kallas. Ja, men man ska... Så här, tänk er Jurassic Park. Där han har den här myggan i den här stenen. Bärnstenen. Så ser det ut, tycker jag. Det hade kunnat vara mygga där inne nu och så har det varit samma sak. Intressant lukt. Jag kan inte sätta finger på vad det luktar. Någonting med rök. Mm. Ja. Ja. Mm. Okej. Okay. Let's crack this bad boy open. Så jag gillar Gong Dao Bei alltså. Det finns ingen bättre än Gong Dao Bei. Och det är den här tillbringaren jag använder för att dela upp. Mm. Och det här blir ju en helt annan kopp då. Det är för att det är en bärnstensfärgad färg istället för gulgrönt. Precis. Mm. Vart tog smaken vägen? Bra fråga. Jäklar, jag trodde det skulle smaka mycket mer. Mm. Jämfört med de två andra så kunde man sätta lite mer finger på att det smakade någonting. Här var det lite mer... Ja. Avancerad fråga. Håller med. Det är ju fortfarande ett grönt te. Mm. Man har bara rostat det. Mm. Så att du har ju bara liksom förändrat smaken på det gröna teet. Det blir liksom inte mer. Nej. Precis. Alltså det är ju inte... Det har ju inte den här lena biten som det första teet vi drack. Men det är ju inte bäskt eller skarpt alls. Nej, liksom. det är inte som de här kinesiska teerna som bara din mun, den ska dras ihop, den ska torkas, öken! Precis. Jag skulle nog säga att det var trevligt, men det saknas lite för mycket. Alltså, jag skulle gärna vilja haft lite starkare smaktoner av något slag.
Kanske vi får ut något mer på vi är bara på första impressionen. Precis. Så vi påbörjar nummer två. Lukten är ju kvar, men smaken har ju inte kommit ut än. Nej, exakt. Jag kan ju säga så här. Väldigt trevligt om man vill dricka mycket varmt vatten. Men smaken har inte kommit fram än. Nej. Vi får se. Ja. Vi får se. Jag borde egentligen testa ut de här teerna mer. Liksom. Men jag testar dem en gång innan jag kommer med dem på slurken. Är det bara för att du ska kunna få något typ av hum om men, ja. Hur du ska ja, men jag kan inte komma här så bara jag har inte smakat på det här. Nej. Och så bara, det här var inget bra. Nej, fast det vore ju rätt kul om du kom med ett te som eller något sånt där. Ja, jag kom ju med matchan förra gången. Ja, var inte det något bra? Det var okej, men okay. Det är ju matcha liksom det som ja. Du hade ett hum om vad det var för någonting. Matchan. Ja. Är det som alldeles alltså illgrönt? Oh. Ja, just det, jag har aldrig smakat. Nu ska vi se. Oj. Nu är färgen mindre brun. Mm-hmm. Lite ljusare. Nu är den mer bärnsten. Ja, kanske. Precis. Ja, den är mycket ljusare. Mm. Lite mer honungaktig i färgen. Tack, tack, tack. Och det här är ju då ett te som man dricker senare på dagen, kanske i samband med middag. Okay. Du vill inte ha så mycket koffein eftersom det är 100% kälka. Ja, just det. Mm. Så du vill ju ha något lättare, va? Mm. Det är en liten grej, det är liksom en del av grejen. Okay. Även om det ser ljusare ut, det blir väl lite jämnare, va? Ja, jag skulle säga att det är bättre nu. Tycker det luktar mer också. Mm. Jag tror vi nöjer oss med två infusioner. Jag tror det blir bra så. Ja, men det här var det vart bra nu. Alltså det vart mycket bättre nu tycker jag. Man kan ju dörna på med mer om man liksom vill det. Alltså, men om det är som du säger också, om det är något så här eftermiddags och inte så, alltså man ska inte ha så mycket koffein, det är inte det det handlar om, utan om någonting varmt och någonting gott liksom. Då förstår jag att det här åker fram. Mm. Men det är väldigt milt. Mm-hmm. Det är det. På smaker. Ja. Jag ska försöka få fram ett riktigt hojicha. Visst är det bra en sån där skål där man kan dumpa den? Absolut. Man vill ju ha mycket. Sumpen. Man vill ha mycket i koppen. Men du kanske inte vill dricka upp allt jämt. Nej. Det påverkar ju också mycket att ha i koppen. Om du bara har en liten skvätt, då blir det kallare fortare. Ja, det, blir liksom, det. Och så sen, det kommer ju alltid komma lite sediment och sånt. Ja. I botten. Och precis. Du vill inte ha i koppen, så då dumpar du inte sista. Nej. Helt okej. Till etiketten. Ska vi dra något? Du sa att vi ska inte prova någon till. Nej, vi har nöjt oss. Vi har druckit. Ja. Alltså på det stora hela, jag är riktigt imponerad. Hur många kannor har vi druckit? Två av den första. Mm-hmm. Det är 360 milliliter i den här kannan. Två för en av och två av den här. Ja. Och en i den i mitten. Ja. Så fem kannor. Mm. Precis. Fem delat på tre. Jag hur känner mig, jag är mätt. Om man säger så, jag är mätt. men det skulle säga, det var att jag kan ju sammanfatta det så att jag tycker att det första teet, alltså jag skulle kunna ta mer av det nu, för att jag tycker att det var gott. Alltså riktigt gott. Mm-hmm. Jättetrevliga smaktoner i det och doften var riktigt, riktigt bra.
behaglig, trevlig. Vi får göra en episod där vi har karigane, gyokuro karigane, mot vanlig gyokuro, som bara är blad. Ja, intressant. Och hur de står sig till varandra liksom. Precis. Så förtydliga, ena med bara bladen och ena med bara skälkarna. Ja, det är blandat skälkar och blad. Okay. Men alltså det här som bara blad, det är lite bättre. Eller? Ja. Tycker man. Och det märks i plånboken. Okej, okay, just det. Okay. Det är liksom... Det finns liksom matcha och gyokuro. Mm. Och gyokuro egentligen kan vara dyra. Alltså det är liksom, och du har andra te liksom som ligger på en nivå. Och så sen så är de uppe typ på internationella rymdstationen. Så bara, för att komma hit så måste du ha rymdraket. Just det. Det kan du inte göra. Nej, utan att vara lite bankrolling liksom. Ja. Ja, jag tycker det skulle vara häftigt att göra det, för att just nu håller jag högt där. Så det ska krävas mycket för att det ska kunna peta ner det här liksom. Något annat. Men sen har jag inte smakat det med det andra heller. Så att... Jag tror det förra gången vi har haft ett snorken episode med det här. Jag tror det hette Kanro. Typ som, det är något med känsla eller något som betyder. Jag tror det kom i... Det var ett 60 grams paket. Okej. Okay. Och det kostar typ 300 spänn. Har det gått? Det var jättegott, men det var intensivt. Alltså det ser så här radioaktivt ut liksom, när du häller upp det. Det lyser om det liksom. Fan. Okay. Och det är den här otroliga umami-smaken. Som alltså, nästan mer så än matcha. För att matcha kan ha den där bitterheten. Men matcha är liksom, då dricker du hela tebladet. Ja. Medan gyokuron, du kör ju först och främst, du extraherar det på en lägre temperatur. Mm. 60 eller 50 grader eller jag vet. Du kan ju isextrahering också. Mm. Eller du bara låter stå i rumstemperatur. Så att du har ingen av den där bitterheten. Mm. Men du bara koncentrerar den här umami sjögräsbomben liksom. Mm. Men så måste det vara som en haj att få det bara som en smäll nästan liksom. Ja, det är lite obehagligt. Ja, det, just, om man inte det är liksom inte en smak som man stöter på. Nej, precis. Så man är liksom bara överväldigad liksom. De här smaklökarna har jag aldrig liksom aktiverat. Nej. Lite ovanligt för våra paletter kanske. Ja, precis. Vi är vana liksom mellanmjölk och ja, visst. Korv och makaroner. Ja. Åt det hållet ska det vara. Åket i Sverige. Ja, hör du, det här var jättetrevligt och superkul att få testa. Triple kukicha. Yes. Stamte. Mm. Mycket trevligt. Mycket trevligt. Men vad brukar ni säga? Det var ju länge sedan jag var här. Ja, är på återhörande. Ja, på eller? Återhörande. Ja, tack för att ni lyssnade. Jag är på återhörande, alltså. Hej då. Ja, hej då. Hej då.